Är ingen bra stil på jackan? Vänta. Så där, nu är jag Gucci jacka. Då går vi. Baby, I'm your biggest fan. I'll follow your way. Såklart har jag alltså glömt min hjälm hemma. Vi får ut lite tag och vänta då. Vi måste sätta upp lite skyltar. Vi får inte släppa in någon. Så jag får ta en ny hjälm. Eller en annan hjälm. Inte en ny. Så där, nu hittar jag alltså en helt okej hjälm. Ja, men jag tycker den är snygg. Ja. Och där har vi Elliot. Har du något mål för ett trick idag då? Barspin. Ja. Du satt ju på boxen på SM. Gjorde jag? Typ. Ja. Väldigt bra. Och här är min cykel. Väldigt snygg. Ja, väldigt snygg lila. Ja, väldigt. Ja, då får du vlogga. Tjena och vloggen. Ja, här. Vad fin den är. Ja, jag vet. Helt svart. Absolut. Ja. Liksom inte rost här. Har jag ens rost? Nej. Vad bra jag är. Jag är bra att Sisha var här. Uh-huh. Tyvärr, jag tänkte precis sätta på mig GoPro på huvudet, men då kom jag på att jag har inget fäste här på. Så han kommer hjälpa till att filma lite idag. Jag vill ha shoutout på Instagram. Ja, jättebra. Jag skriver den här i hörnet. Ja, bra. Ja, då kör vi. Okej, nu har Emil kommit här. Och Elion. Jag taggar alla här på Instagram. Ja. Inte han. Ja, hej då. Vem som har kommit nu? Olle! Vi har en ny medlem. Elias. Ja. Hey. Whoa. När får du? Vad ska jag säga? Säg att videon slutar. Ja, videon slutar tyvärr, men gå in och följ Elliot Englund BMX på Instagram. Annars halal slaktar. Hejdå! Säg någonting till YouTube, ja. Säg någonting till YouTube, hejdå. Hejdå, prenumerera, kommentera. Nej, det går inte att gilla. Prenumerera! Nej, vi ses inte i nästa video, hejdå!